Alltså, hallå. What the fuck? Ett så sjukt stort paket. Bara ett så stort. Jag vet vad det är för paket. Hur? Okej. Okay. Let's open it up together. Så, hej och välkomna till en ny video. Oh my god. Men alltså, nu måste jag ju öppna. Som ni förstår så har jag här en giveaway. Jag berättar mer snart. Oh shit. Oh my god. Den här light. Jag vill inte veta. Hur vet jag om det här är dark, medium och light? Det här är det sjukaste. Det här är så fint att det är bara här värt typ 3000 kronor. Men hur vet jag? Hur kan det inte stå någonstans? Det står ju inte här heller. Det är inte meningen att man ska handla så här många. Hej allihopa och välkomna till en ny video. Idag så ska vi testa, nu ska jag öppna och testa Kajas otroliga julkalender för tredje året i rad. Som sagt, jag vet inte. De har ju light, medium och dark. Jag beställde medium till mig själv. Jag beställde också en light, medium och dark till tre utav er. Så för att vinna det här så måste ni då följa mig här på YouTube. Följa mig på Instagram. Ja, kommentera här nere för vad ni absolut inte... Nej, vad ni ser fram emot med julen. Jag själv ser fram emot bara att ha mysiga kvällar här hemma. Ja, men alltså, ja, det här var jättefail. Jag har chai-te. För jag beställde en massa teer. Beställde, köpte. Men vi sätter igång. Men det här var ju sjukt irriterande. Och att jag ska ha det här hemma nu. Då ska vi se. Gud vad lökigt det blev nu när jag bar den här. Ett! Oh my god. Nu får vi se. Oh, vad är det här för någonting? Nummer ett. Okej. Okay. Här har vi första påsen. Förlåt mig. Jag blev lite förumplad att det inte står någonstans. Vad det här är för någon. Hur kan det inte stå? Så då hoppar jag in här. För det var lite dåligt ljud när jag spelade in. Jag hoppas ni tycker det är okej. Okay. Ja, lucka ett är ju då Twist Me Up Mascara. Ja, gud, jag skulle inte prata så. Men det är i alla fall en mascara som jag inte har använt alls mycket. Och sen så är det då en eyeliner. Som jag tycker ser ut som NYX eyeliner. Som sagt, jag har inte använt den mascaran sen jag liksom fick den från första början. Och det var ju segt. Nu håller jag på och letar febrilt. Eller febrilt. Efter tvåan. Och här har vi den. Och det är ju en av de här rougerna. Och jag använder ju faktiskt inte de här rougerna dessvärre. För att jag tycker inte att de ger tillräckligt med pigment. Och här kanske jag pratar om att, ja, gud, tänk om det är light, medium, deep. Alltså man, ja, väldigt, väldigt fin färg. Men jag använder ju dem inte så ofta. Och här snackar jag om någonting, ja, jag är stressad. Ja, det blir en liten del av den här voiceovern. Den här rougen i alla fall har inte jag använt så mycket. Varken den här färgen eller dess rouge överlag. För att jag tycker inte att de ger tillräckligt mycket pigment. Men det här är en väldigt fin färg under hösten. Så det finns en möjlighet att jag faktiskt kommer att använda den här. Vi fortsätter. Okej, nummer tre. Lite större. Det här är eye patches. Jag älskar eye patches. Så det här är faktiskt någonting jag verkligen kommer använda. Använde senast idag. Jag har dock aldrig testat Kajas. Jag för mig att de är lite mindre. Typ en X-Lash till exempel. Kaja Bye Bye Sleepy. Nej men alltså, så nice att ha i kylen. Så ja, en produkt ja. Här har vi nummer fyra. Den är en mindre påse. Oh, Brow Gel Clear. Den här älskar jag faktiskt. Ja, exakt den här gillar jag väldigt, väldigt mycket. Så det här är en väldigt, väldigt bra lucka. Vi fortsätter. Hittills har ju majoriteten absolut varit något jag gillar. Alltså det är väldigt stora paket. Okej, här har vi två saker i den här luckan. Det är sjukt att de har två grejer också. Vi har ett läppstift i färgen Spendor Series Chic. Lite mörkare, lite höstigt. Fast det måste vara vintrigt. Mm-hmm.
Och så har vi en läpphenna i färgen Bianca. Mm. Dock använder inte jag Biancas mycket. Jag typ tycker den är lite för brun. Lovisa är mer min färg. Men Bianca är väldigt, väldigt fin. Man gillar lite brunare läpphenna. Det är nummer 5. Alltså de har ju verkligen tagit åt sig av tidigare kritik. Här har vi ett... Kanske mer på så här... No makeup, makeup days. Men... Jag har ingen no makeup, makeup days. Så den här, det här glow-sticket är ju... Kommer jag inte använda. Då är vi inne på 7. Med raska steg. Oh! En lite större. Det här är sheet masks. De här kommer jag absolut att använda. Jag måste bli bättre på att använda dem. Men det är ju så nice att ha sheet masks. Masks. Så det är ju svin nice. Nummer 8. Här har vi soft focus powder. Alltså det här pudret i Translucent använder senast idag. Älskar. Men jag älskar honey even more. Men det här pudret är super super fint. Det lägger sig så fint på huden. Usch, alltså den här spegeln. Så det här är verkligen en produkt jag kommer att spara. 9. Också 2 grejer. Här har vi en pencil eyeliner. Så en svart kajalpenna. Använder väldigt väldigt sällan svart kajalpenna. Använder mer liksom brunare. Eye brightener. Ja, beige. Kommer läggas i min burk. Men kommer nog inte användas jättemycket. Vi är vidare på 10. Heat protection. Det är alltid bra med heat protection. Oh my god. Så absolut. Jag har en del dock. Då är vi på nummer 11. Overnight eye serum. Jag har inget. Vad jag vet. Nej. Serum till ögonen för natten. Så det här kommer jag absolut lägga i min skåp. Absolut. Då har vi 12. Här har vi den. Vava, oh my god. Vava volume. Ja men alltså det var länge sedan nu som jag använde den. Det här är ju en favorit av alla mascara. För att de separerar fransarna. De gör dem klumpiga. Alltså den här är otrolig. Jag älskar Vava volume. Då tar vi oss vidare till 13. Och nu hörni. Tror jag att vi får reda på vilken låda jag har. Om det är light, medium eller deep. Så det här är den ljusad. Så det här är alltså den som någon av ni kommer få. Men jag kommer byta ut den här. Det här är ju då en body glow. Jag använder inte body glow. Så den kommer jag inte använda. Speciellt inte nu under vintern. Nej. Tyvärr. Nummer 14. Blurring stick. Också sån produkt som jag aldrig använder. Kommer inte använda. Kanske kommer testa någon. Nej, jag kommer inte använda den. För att jag inte känner att jag vill blurra ut någonting. Eller anser att det inte har funkat någon gång. Men lite nummer 15. Juicy Lip Oil. Och de här gillade jag tror jag. Åh, den här. Mm. Jo, absolut. Den är lite svår att förvara tycker jag i den här storleken. Eller jag vet inte. Men absolut, den här kan vara någonting som jag kommer att använda. Alltså det har varit hälften hittills va? Som jag har tyckt har varit nice. Eller hur? En stor, nummer 16. Peeling pads. Det här låter kul. Och därför kommer jag vilja använda det. Vad gör man ens med peeling pads? Moisture your skin with these peeling pads containing AHA, PHA, LHA that gently exfoliate your skin. Apply the product after washing your face. Wipe it gently along your entire face. Let the product work for 2-3 minutes and then rinse off. Ooh, ja, absolut. Very much fun. Då var det 17. Jag hade hoppats på att jag skulle få någon typ av sminkborttagning. I och med att det är därför jag har sminket kvar här. Nummer 17.
borstar. I like, I like. Den här borsten till typ löspuder i hela ansiktet. Och sen F09. Och den här funkar bra till puder under ögonen. Men inga favoritborstar. Inga som jag liksom har tyckt om sen tidigare, tror jag. 18 då. Jag har ett jäkla tempo nu, ska ni veta. Här har vi liquid highlighter. Just det, den här är ju då ljus. Sweet Pearl. Så den ska vi inte öppna. Och den, jo, den här älskade ju Pammy, Beauty by Pammy. Så ja, den måste jag absolut behålla, för hon älskade den under smink. Så ja, då gör vi det. 19. Oh, en till rouge. Jag hade velat se bronzer på de här. Cake Pop, så det här är då den matta rougen. Ja, en bra liksom vintrig färg. Jag tror jag kommer använda den här mer än den andra rougen. För att den här visar inte så himla mycket pigment. 20. Vi börjar närma oss. Scalp Serum. Det har jag väldigt svårt att se att jag kommer använda. Varför ska man göra det här? Hydrate and rebalance your scalp, giving vitality to your hair. Black pepper. Ja, den här. Jag kommer inte använda det. Jag får läsa på mer. Följa Hair Talk på Emily och se hur man ska använda hårskalpsserum. Men det känns bara för avancerat för mig. Nummer 21. Också två grejer i. Det är så mycket produkter. Adore läppstift. Lite för rosa på mig. Eller för rosa peach, jag vet inte. Inte en nyans som jag direkt känner så här, wow. Och så läpphenna. Lovisa. That one is good. Ja. Så de här tillsammans är nog väldigt, väldigt fina. Det var då 21. 22. Men det är så mycket grejer i. Alltså vi har en borste. En sån här borste som man applicerar ansiktsmasker med. Och sen måste vi ha en ansiktsmask. Face, red carpet face mask. Oh my god. Att de här förpackningarna är så fina. Luktar så gott. Det vill jag använda. Jag har typ varit mer taggad på alla liksom skön, alltså hudvårdsprodukter än smink. För sminket har jag ju, som allt jag gillar med Kaja har jag ju liksom. Men jag har inte allt smink. Eller hudvård med den. Här har vi en ögonskuggspalett. Heatwave. Och den här gillar jag väldigt, väldigt mycket. Jag har dock inte kvar den, tror jag. Jag vet inte vad jag tycker om små paletter. Jag blir inte lika inspirerad. Men den är väldigt, väldigt fin och väldigt, väldigt bra. Jag använder inte så mycket den här typen av ögonskuggor längre. Jag är mer för lila. Vad har jag ens på mig idag? Men väldigt, väldigt bra. Alltså, den här kalendern. Man får så otroligt mycket. Jag saknar bara en bronzer. Men det är svårt när det är olika hudtoner. Men det är ju bara två produkter egentligen som är anpassade för ens hud. Här är då sista. Är det en parfym? För jag älskar ju deras parfymer. Är det en ny parfym? Let it be my new Christmas scent. Åh, herregud. Jag vet inte här om det här är deras nya. Eller om den här inte funnits tidigare. Ja. Nej, men den här. Och så jäkla snygg förpackning. Nej, men den här luktar så otroligt gott. Alltså, vad fan ska jag göra nu med det här? Vi ska se. Ska vi gå igenom lite vad det är jag faktiskt kan använda just nu? Alltså, jag har ju testat det mesta. Det jag inte har testat är ju... Alltså, det är att testa typ läppprodukterna, lite rouger. Men annars är det inte så mycket att testa. Men jag... Putting you a little bit closer. Det här ska jag ju lägga ihop till någon annan. Jag är så lökig i mitt ansikte. Jag har ingenting med mina läppar.
Vi kör på någonting där. Jag trodde inte så mycket på den här kombon av Lovisa och Adore You. Alltså vem är det som skriver till mig så här sent? Den här färgen är så fin. Jag tror att jag tappar bort den. Det är därför jag inte använder den på ett tag. Okej, okay, Adore You. Mm. Okej, okay, jag älskar den. Jag älskar den här kombinationen. Oh my god. Okej. Okay. Så jag sätter på lite gloss. Juicy. Ja, just det. Vad jobbigt. Jag tycker det är jobbigt den här. För det känns som den ska bara... Så det här är vi då. Juicy Lip Oil. Mm. Ja. Den här plumping. Men jättefin. Vi tar lite bryngel. Nej, men den här parfymen. Alltså luktar så otroligt gott. Det kommer absolut bli min nya vinterdoft. Alltså utan tvekan. Ska vi se om det finns lite pigment i den här rougen då. Så tar vi just då F10. Absolut. Sen har jag väldigt mycket på kinderna sedan tidigare. Men det dyker ju faktiskt upp. Okej, ska vi matta ner mitt ansikte då med lite mattande puder. Med den här borsten. Ja, det här är precis jättebra under ögonen. Oj, ser du att det liksom har täckning också? Alltså ljusar verkligen upp. Men ändå är translucent. Älskar. Vi gör lite ögonskugga. Och se om jag passar i den här typen av ögonsminkning. Men det är klart jag gör. Eller om jag menar att jag har lämnat det här och varma orangea. Och så tar vi med fingret. Ja, men det är väldigt fint. Alltså jag är besatt av läpparna. Det är jag verkligen alltså. Vad har vi mer att testa? Vi har typ inget mer. Vi har Vava Volume. Vi kan göra en sån här eye opener. Men här nere. Och den svarta på ovansidan. Så vad säger jag? Jag har ju inte så jättestor erfarenhet utav att öppna julkalendrar. Men jag tycker att det här är en otroligt bra kalender för er som inte har testat Kaja tidigare. Ni får alla produkter. Och jag skulle vilja säga att typ hälften, alltså mer än hälften av alla produkter kommer jag att använda. Det som jag blev absolut gladast för var parfymen. Alltså den luktar otroligt. Ögonbrynsgel, läpppennorna, också läppstiften. Speciellt Adore You alltså. Heter det? Ja, som var så, alltså, så fint. Jag blev taggad på eye patches. Ögonserumet. Just det, liquid highlighter som jag måste ha under sminket. Så som Pam har sagt. Ansiktsmasken. Så ni ser, det är as mycket bra produkter. Men 3 000 kronor.
Man får ju verkligen allt möjligt i den här. Det är så svårt att säga om det är värt 3 000 kronor. Ingenting är väl värt 3 000 kronor. Men ni kommer väldigt, väldigt långt med alla de här produkterna. Ni behöver köpa till lite basprodukter, lite bronzer och lite ögonbrynsgrejer. Men annars har ni allt. Det som var överflödigt enligt mig var de här två sticksen. Just det, jag kommer inte använda All Over Body Glow. Kanske är lite onödigt med två råser. Jag hade velat ha en liten highlighter. Alltså för deras highlighters är, pudder highlighters är så, så fina. Men ja. Jag tror inte den här finns kvar att köpa. Men jag tycker att det var jättekul att testa. Och ni måste vara med i min giveaway. För att jag vill ju komma upp i 50 000 prenumeranter någon gång i mitt liv. Och snart är vi där. Och det här blir lite av att fira det. Så kommentera nedanför vad du är taggad med julen. Och om du vill ha light, medium eller deep. Så ja. Jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Så ses vi igen i nästa. Hejdå.